Jag är ute och skidor idag. Helt fantastiskt väder. Jag har med mig hälsat upp fröken Fågel. Eller Klara som hon heter. Helt magiskt. 6 maj om man kan åka skidor så här. Jag får att leta med en ny väg. Det är helt fantastiskt kul. Om vi hittar någon nya spännande vägar inför nästa års draghundsäsong. Lite lättare att kolla vägar om man åker skidor, framförallt här före. Jag vill säga, hoppas vi ser någon fågel eller någonting.